Roger. Den glæde jeg præsenterer for en æppelknykker. Ja. Grannen är hack i hälen, påstår att jag själv kan ha sett en tel. Jag vill ju vän, men måste göra något åt hon det ser. Far han är proletär, jobbar sent men har inte råd med käk. Så klart jag har mina själar, för drövet är ju grannen miljonär. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Mor hon är missionär och säger att jag missade en himla match. Prosten lovar för själv på söndagsbönen, men jag var inte där. Att jag skapar besvär i grannskapet, men maten är inte här. Så var det Jesus när vi behöver hjälpen att betala i affär. Så jag kommer som en tjuv om natten till storgodserna, ägorna på landet. Disponenterna sitter på brunchfördrande, men märker ingenting på den starka branden. Fyller upp åtminstone kappsäcken med äpplen att sälja ner på marknaden och stoppa varenda öre i madrassen i hopp om att jag slipper betala skatten igår. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt nu får jag sitta inne nu. Jag kan inte svara nu, men du kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit ut. Skatt måste jaga mig, jag deklarerar fel på någon liten grej. Tänker ge mig någon ny blankett att fylla in, men det kan inte vara rätt. Direktörerna lever fett och tjänar mer i lön än min hela släkt. Så någonting måste vara snett, jag måste tjäna äpplen för att hålla mig med mig då. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Jag vill ju göra rätt, men länsman jagar mig med batong och häst. Säg mig, är det bättre att råna folk med banker och höga räntor? Vad händer härnäst, då blir det rättegång eller efterfest? Jag hoppas bli släppt, men åklagaren yrkar på fängelse. Så kan du säga mig vad som händer när bankfack och kontanter byter händer? Storfinansen är flyger mellan länder, medan jag åker fast för knyta äpplen på flygplatsen när pamparna anländer. I höga hattar och guldtänder, med kapital investerat i röstlängder, för att ha fortsatt makt över fattigdrängen. Ja, detta är det officiella breaket, mina damer och herrar, bröder och systrar. Detta är ögonblicket för er att lyfta fram era stjärtar och visa att ni är människor och skaka dem som om det inte fanns någon morgondag, som om det inte fanns några bekymmer. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt nu får jag sitta inne nu. Men jag kan inte svara, hör du, men du kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit. Grannen är hack i hälen, påstår att jag själv kan ha sett en träd. Jag vill ju vän, men måste göra något åt hon det ser. Far han är proletär, jobbar sent men har inte råd med käk. Så klart jag har mina själar, för drövet är ju grannen miljonär. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Mor hon är missionär och säger att jag missade en himla match. Prosten lovar för själv på söndagsbönen, men jag var inte där. Att jag skapar besvär i grannskapet, men maten är inte här. Så var det Jesus när vi behöver hjälpen att betala i affär. Så jag kommer som en tjuv om natten till storgodserna, ägorna på landet. Disponenterna sitter på brunchfördrande, men märker ingenting på den starka branden. Fyller upp åtminstone med kappsäcken med äpplen att sälja ner på marknaden och stoppa varenda öre i madrassen i hopp om att jag slipper betala skatten igår. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt nu får jag sitta inne nu. Jag kan inte svara nu, men du kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit ut. Skatt måste jaga mig, jag deklarerar fel på någon liten grej. Tänker ge mig någon ny blankett. I like lots of things, but there are three things I like most.